Det påstår att 10 upphöjt till negativ 6 är ett negativt tal eftersom exponenten är negativt. Robin säger att det är ett tal mellan 0 och 1. Har någon av dem rätt? Och tyvärr. Okej, vi ska titta på 10 upphöjt till 2 kanske. Genom 10 upphöjt till 8. Enligt lagen så säger så här. 10 upphöjt till 2 subtraherar med 8 så har vi 10 upphöjt till negativ 6. Men om vi skulle göra så här också, 10 upphöjt till 2 genom 10 upphöjt till 2, det blir så här 10 upphöjt till 6. Det är också 10 upphöjt till 8. Så 10 upphöjt till 2 dividerar med 10 upphöjt till 2 blir 1, så har vi 1 genom 10 upphöjt till 6. Så det betyder där 10 upphöjt till negativ 6 är samma sak som 10 upphöjt, 1 genom 10 upphöjt till 6. Det är det här ett litet tal. Det är mindre än 1 men större än 0. Så alla 10 upphöjt till negativ a är hela tiden mellan 0 och 1.